Välkomna till Kolobers YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag drack just en granitlager. Det var väldigt trevlig stark öl tyckte jag. Gav den 3,5. Den är nog värd en 3,75 för mig nästan. Så jag tänkte jag ska fortsätta med Grebbestad. Bryggeri. Koster. Också fin etikett. Jag tycker om de här. Alltså det är så här simpelt, enkelt. Starköl, 5%. 5,1%. Står lite text här bakom. Den går ut 25 mars nästa år. De här är redan slut på Systembolaget. Alltså de tog slut väldigt fort. Men i alla fall. Står lite text. Jag kan läsa. Ett välbryggt ljust lagerör från Grebbestads bryggeri i norra Bohuslän. Grundat 1995. Om det står som den andra. Vårt smakrika helmatsöl Koster med en harmonisk kombination av väl framträdande bäska och maltighet. Passar Koster ut med te. Det står typ som samma. Serveras vid 7-10 grader eller eftersmak. Alltså jag gillar ju de här ölen typ 5 grader eller 3 grader. Alltså dra ner den där. Det är en lager. De kan drickas väldigt kallt. Stamvärtsstyrka 12%. Okej. Okay. Jag kan inte så mycket om sånt där. Jag dricker bara öl, ja. Jag är ingen bryggare. Alkoholhalt 5,1. Okej. Okay. Etikett från oljemålningen av konstnär Stig Blank, Göteborg. Välkänd för sina motiv i Bohuslän. Kul. Ja, man vill ju bo där ute när man ser såna här. Att ni har bara hav där ute. Härligt, fint, svenskt. Logga, det kan man väl göra när man är ett väletablerat bryggeri i Grebbestad, tycker jag. Kan man trycka på en liten logga. Vi häller upp. Luktar gott. Luktar öl. Ser ut som den förra. Graniten. Väldigt lik. Båda hade väldigt bra skumkrona. Den här är väldigt ren och fin också. Ser trevligt ut, en så här guldfärgad, kopparfärgad, trevligt. Ser väldigt trevligt ut faktiskt. Jag gillar skumkronan på de här. Och den bubblar knappt, så det betyder att skumkronan kommer stanna kvar här. Och trevligt. Väldigt trevligt. Så. Utmärkt. Jag gillar färgen, bubblorna. De lägger sig. Det här är mitt favoritglas. All öl jag dricker den här blir lite extra god. Tunna kanter. Bra kupa. Det här är absolut mitt favoritglas. Formen och allting, den är perfekt för öl. All öl. Spelar ingen roll vilket. Då så, vi tar och doftar. Okej. Okay. Ja, den har också så här trevlig, fräsch. Inte för söt malt, utan den är... Nu blåser det som fan. Det är ju en trevlig malt. Fin malt. Så här degig, gräddig smörkola malt. Blåser lite på den där. Alltså den är så här mild och trevlig doftare. Och örtigheten finns där. Bra bröd. Vi kör. Skål. Ja. Ja, det här är lite... Det här är maltigare än graniten, definitivt. Graniten var lägre alkoholhalt, men den var bäskare. Den här är definitivt gräddigare. Den är fortfarande platt. Jag tycker det är de här har bra mouthfeel. Grebbestad har bra mouthfeel på sina lageröl, även om de är rätt... Ska jag säga platta på något sätt. Medelfyllig, bra bubblor, bra mouthfeel. De har verkligen fått till en skön munkänsla på de här lagerölen.
Jättebra munkänsla. Sötman är högre här. Men inte alls högt. Alltså den är inte högt. Den är bara hög. Alltså det är en lager. Det är en pilsner. Jag skulle vilja säga att det här är en pilsner med någorlunda låg, på väg att bli medelbäsk, trevlig, bra, fin bäska. Smaken är liksom lite nötiga, lite gräddiga, som jag säger hela tiden, gräddig. Med så här toner av karamelligt lite grann. Väldigt trevlig öl faktiskt. Jag tycker om den här. Den är en så här liksom karamellig, lite, jag skulle säga toffee, milky, så här lite söta, trevliga, goda toner. De skriver örtighet, citrus. Ja, jag ska inte säga så här jättemycket örtighet. Jo, örtigheten finns, men inte citrusigheter, men ja, så jag kan säga så här att den här ölen kan jag faktiskt dricka en hel del utav. Det kan jag göra. Den här ölen kan jag dricka en hel del utav. Det kan jag göra. Allt i andra upphällningen, den är alltid godast. När man kommer till den här delen. Och jag gillar att de säljer dem i stora flaskor. Man får mycket öl. Smakar bra. Jag hatar små flaskor, alltså det är skit. En sån här stor flaska, det är gjord för att hälla upp i glas. Favoritchips, eller en av dem. Vilken är den favoritchips? Jag gillar faktiskt vinägriga chips. Jag älskar maltvinäger och vinäger som alltså heter duga. Men de ska vara riktiga. Alltså Estrella är ju väldigt salt och vinäger, den är väldigt mild. Och så hittar några så här engelska, storbritanniska. Alltså. Annars är Lay's vinägerchips okej. Okay. Men det ska vara riktigt jävla mycket vinäger, då är det bra. Hur tycker de här då? Min näst bästa chips, det är dillchips. Och så finns det OLVs dillchips som är med gräslök. Jag tycker faktiskt Estrellas dillchips är, den är godare, men just nu är det här OLV. Vad fan. Den här ölen, den är bra. Mycket smak, bra smak. Trevlig smak. Grebbestad. Koster. Jag gillar den. Jag tror att jag ger den här snäppet högre än den förra. Men den här skulle kunna få en Kullerbär Prod också. Jag skulle kunna få den. Det är bra öl. De har inte fått så högt på Untappd, men det är Untappd. Folk vet inte hur man ska lägga reviews. Det är så här. Folk bara, oj, jävlar, det är riktigt bra bira. Det här är bland det bästa lagerölen jag har smakat på länge. Så gott. Det är för högt betyg. 3,2. Och det var den bästa lagen de har druckit, typ. Och så finns det några som säger, ja men den är schysst alltså. Och så lägger de med 4. Det är där det ska vara. Man måste jämföra ändå lager med lager. Inte så här lager med en IPA. Ja men den smak, det är, IPA smakar ju mer så den är godare. Nej men. Den här lagen är den godaste lagen om du sitter på en balkong och käkar chips. Bra glas. Solljuset, den slår alla IPOR och stouts. Du kan inte dricka en stout nu, herregud nej. Du kanske kan dricka en Hefeweizen nu, men jag skulle inte vilja dricka en stout liksom, eller en tipa eller en dipa liksom. Den tar man på slutet, på natten, på kvällen eller på dagen också om man har kört hårt. Och nu är det sol. Okej, öl. Det är bra öl. Men jag kan inte ge den mer än 3,75 just nu. Jag ger den 3,75, det är ändå jävla bra betyg.
Rebbestads bryggeri Koster. De har någonting. De får det att funka bra. 375 utav 5. Välgodkänt plus. Vi ses. Hej då. Skål.